Chasing a dream. What you do? Ooh. Don't go. Chasing a dream. What you do? Ooh, ooh. Väder och spela fotboll idag också. Ja, riktigt fint här. Ja, faktiskt. Vad tror du om matchen på söndag? Men jag tror nog att det är att det kommer, man kommer se hur spelet börjar växa fram mer och mer i laget och så. Det är tidigt på säsongen. Jag tycker det är en godkänd i alla fall inledning om jag tittar på insatsen från spelarna. Nu är ju inte det är inte mitt jobb att bedöma fotbollskapaciteten eller fotbollsprestationen så, men om man tittar på inställningar och sådana saker, men det finns goda intentioner i laget och man ser även på träningen att det finns mycket vilja i det här laget, så att det kommer vi få se mer av. Och det blir en bra match att få en genomkörare till här nu på inledningen av säsongen. Så får man väl hoppas att det blir av den prestationen blir ett resultat också. Får vi se hur det blir där. Din roll som idrottspsykologisk rådgivare då, när man möter ett lag som spelar några divisioner ner så här, finns det någonting du går in med och pratar med spelarna om? Nej, jag tycker det sköter ju lagledningen väldigt, väldigt bra, men man ska ju alltid gå in och göra sin prestation. Det spelar ingen roll om det är, som vi såg, Malmö FF fick spela mot ett hyfsat lag i London här igår, men jag menar, de ska ju gå in och göra sin prestation och så vidare. Sen är det ju lättare eller ju svårare motstånd man har, så blir det lite olika förutsättningar, men det är alltid ens egen prestation som är i fokus. Och jag tycker inte man ska behöva säga att nu måste vi gå in och göra vårt bästa eller tänk på att vara motiverad och så. Då tycker inte jag, de spelarna bör inte finnas i ett sånt här lag om man inte är motiverad till matcher. De är här för att prestera och det är deras arbete, så att jag tycker man ska jobba på som vanligt, fokusera på sin egen prestation och vad man själv ska pyssla med under matchen, och sen så får man se hur utfallet blir och så får man utvärdera utifrån det. Bra tempo där ute. Ja, det tycker jag. Lite flåsar rätt bra idag alltså. Det är gött att vara tillbaka. Det är en match kvar. Ja, är du redo för Nyköping? Ja, absolut. Absolut. Kroppen känns bra? Ja. Helt okej. Mm. Känns bättre, men det tar lite tid när man var borta i 10 dagar typ helt utan träning. Så. Det är lugnt. Det går fort. Ja. Tycker du intensiteten på träningarna ökar för varje vecka, eller hur ser det ut? Ja, det blir ju så automatiskt. Men nu är det ju som, inte seriematcher, men det är ju samma karaktär på matcherna. Så det är klart att det är lite mer, men det känns att det är tävlingsmatcher om man säger så. Det blir mer på riktigt liksom, även fast träningsmatcher också är viktiga. Men det är kul, det är bra tempo och bra kvalitet. Mm. Hur går det för dig då? Det blir bra. Jag är med på allt utan spelet idag, så jag ska med Peter. Så. Det är inte långt undan nu. Även fast det är jobbigt. Känner upp konditionen. Touchen sitter, oj. Så att, nej då, det känns okej. Hur är det med det tekniska? Ja, den sitter. Touchen sitter. Så att jag jobbar upp pulsen. Så jag är snart tillbaka på banan. Ja. Känns skönt faktiskt. Det är, de andra börjar ju få några matcher i kroppen nu. Och sådär. Hur ser du på konkurrensen? Nej, det är bra. Jag vet att vi har många som kan gå in och spela när det blir skador och avstängningar och allt vad som kan dyka upp på den säsongen, så det är viktigt att vi har en bra trupp och så bred trupp vi kan ha, så det är bra. Mm. Utanför planen då, hur är det att vara tillbaka till Örebro? Ja, jätteskönt. Det är jätteskönt. Så att ett bra gäng grabbar som vi har en, alla har en bra relation med varandra, så vi
kan ha det fint på sidan av planen också som vi har det här på banan, så det är bra. Ja. Har du familj i Karlskoga eller är det här i Örebro? Nej, i Karlskoga. Syrran, ena syrran och brorsan och mamma och pappa och släkt. Så det är skönt. Det blir enklare att besöka dem och hålla kontakten där, så det är bra. Ja, lite närmare än Norge. Ja, det är skönt. Kommer du att störa mig då? Vad gör du för något? Jag smsar med tjejen. Vad skriver ni? Och vi ska äta till lunch. Ja, det var inte mer spännande. Sjukt intressant, sjukt intressant. Vart käkar ni lunch? Hemma? Vi har inte bestämt vad vi ska äta. Det är det diskussionen inte har kommit fram till än. Vi får se. Det är olika viljor som drar åt olika håll. Härliga intervjufrågor ändå, va? Exakt, det är så det ska vara. Öppet och kärleksfullt. Hur mår kroppen? Kroppen mår okej. Jag tränade på nästan hela träningen idag. Det känns ganska bra så. Var det knät? Ja, knät. Fick en smäll efter 2-3 minuter där mot Guys och... vad vill du nu? fick en smäll 2-3 minuter mot Guys. Och har väl haft hyfsat ont hela veckan, men... Det är lite smärta, men det ska vi nog klara av. Ja, det känns inte som att det är något allvarligt då, eller? Nej, jag tror att det är benämningen rent... Vad säger man? Skademässigt ser jag väl att det ledbandet är uttänt. Men det är inte så mycket åt. Nej. Så hur ser det ut mot Nyköping? Är du tillgänglig? Jag hoppas det. Ja. Jag tror det. Men sen är det upp till Axel en bedömning. Men det kändes bra på träningen idag. Alltså se till att det inte... svullnar upp eller någonting tills imorgon, så får ta det därifrån. Så, men jag har förhoppning att kunna vara redo. Det känns bra. Jag tycker det känns stabilt. Jag tycker det är bra mot Guys. Det var snöpligt att vi släppte in det målet. Vi där bak vill alltid hålla nollan. Fin rumpa där av Broberg som kommer bakom här. Kolla på hela idioten. Nej, men det känns bra i backlinjen. Jag tycker vi har gjort det bra. Det känns stabilt. Det känns som vi vet att vi har varandra. Vi har ett bra tugg. Liksom. Vi hjälper varandra. Backar upp varandra och det känns som vi har kommit en... Vi ligger längre fram i år, den här tiden vi gjorde förra året. Vi är vana att spela trebackslinjen nu, lite mer. Och kan göra det 2 snäpp bättre än förra året, så det känns bra tycker jag. När du och Loren spelade där bak tillsammans, vem tog mest ansvar? Vem har mest rutin? Mest rutin, han är ju farfar. Vi kallar han för farfar. Nej, men det är ju bland och er. Jag spelar i mitten, så jag ser ju oftast hela planen. Så det blir ju oftast att jag får styra och ställa mycket. Men det känns som att vi har alla som har spelat där och som spelar där, tycker jag tar mycket ansvar. Och det behöver vi. Kommunikation löser många problem när vi spelar där bak. Ja. Varför kallar ni han farfar? För han är gammal. Bara därför? Bara därför. Då måste man vara realistisk. Vi... kanske inte ha den budgeten som de andra klubbarna har, och vi hoppas att de yngre spelarna kan ta för sig och visa att de är med. Vi har värvat några duktiga yngre spelare. Hur har de sett ut? Du som liksom tränar med dem varje dag och spelar. Nej, men det ser bra ut. I alla fall sen jag kom till ÖSK, så känns det som att i år så har det sett väldigt bra ut på ungdomssidan, och Adam Bark har kommit upp, Helmer och Kolander som kom från Västerås. Så det känns väldigt intressant. Se om de kan ta nästa kliv och kunna göra lite matcher i år och hjälpa oss i de där tuffare perioderna. Prodell och Larsson och så här, hur ser det ut? Liksom? Hur verkar det, tycker du? Prodell? Mm. Det ser bra ut. Ja. Ja, han har lovat mig 15 mål, så vi får se. Ja, alltså, ja. Fan vad bra. Ja. Då har han lovat oss också det som vi fick reda. Nej, det är jag som har lovat. Han, ja, okej. Nej, men jag tror han kan vara väldigt nyttig för oss i år. Ja. Kuppen då, hur viktig är den liksom? Alltså, känns som att för ÖSK borde vara en stor jävla möjlighet i den gruppen som är bra start och så att kunna gå långt. Liksom. Är det... Självklart så vill vi ju gå så långt som möjligt och helst vinna. Ja. I Göteborg vill man ju helst vinna mot extra mycket av många, eller? Ja, speciellt med tanke på hur det såg ut förra året.